Erik Segerstedts romans med Linda Bengtzing, typ ett par. Toppstjärnan känd från ETMD, Erik Segerstedt tar ett kliv ut i skådisvärlden. Nu är han aktuell i Nya Strandhotellet. Förhänt berättar nu om galna förhållandet med Linda Bengtzing. Erik Segerstedt, 41, slog igenom som artist genom sin medverkan i TV4:s Idol år 2006. Då fick han också det mycket smickrande namnet Snygg Erik, vilket kom att hålla i sig länge. På toppen av allt slog han samman med två andra flickidoler, Dani Saucedo, 38, och Mattias Andreasson, 43. Tillsammans utgjorde de popgruppen EMD, som släppt flera hits genom åren. Nu är det dock skådespeleriet som gäller. Erik har arbetat som röstskådespelare i flera filmer, bland annat som hans i Frost 2. Men att skådespela framför en kamera är för honom helt nytt. Erik Segerstedt i Strandhotellet gör debut som skådespelare. Faktum är att det aldrig är en väg han tänkt gå. Han blev så kallat headhuntad. Det var ett castingföretag som hörde av sig på Facebook faktiskt då bara har du testat skådespeleri förut. Om du skulle vilja pröva så har jag kanske en roll till dig, berättar Erik den första i en ny intervju med Hänt. Väl på castingen var det Strandhotellet som han skulle spela en scen från. När Erik gick därifrån tänkte han aldrig att det faktiskt skulle bli något. Det var kul upplevelse att få provspela liksom, men jag kommer ju aldrig få rollen. Så tänkte jag 100%. Men så hörde de av sig efter någon vecka och bara den är din om du vill ha den. När det kommer till det privata är Erik återhållsam. Något han dock inte har något emot att berätta om, när Hänt frågar, är hans förflutna med schlagerdrottningen Linda Bengtzing, 51. MD Erik om relationen med Linda Bengtzing idag, efter kärleksrelationen. Ja, men oj det var ju jättelänge sedan. Ja vi var ju typ ett par. Det skulle jag nog ändå säga, men det var väldigt kort och intensivt. Annons. Det finns skriverier om relationen då Erik följt med Linda på en Norrlandsturné. Ni åkte upp, hon sjöng, ni hånglade, sen åkte ni hem igen. Ja, och sen gjorde vi slut, säger Erik och skrattar. Sedan fortsätter han. Nej, men vi hängde ihop en vår tror jag 2007. Hur är relationen idag? Inget ont blod överhuvudtaget. Vi har jobbat ihop efter det. Senast 2021 så gjorde vi då tillsammans. Så vi ses ute på jobb och sådär. Vi har till och med varit och rest tillsammans. Hon och hennes man, hennes barn och några kompisar till mig, till Thailand. Hon är ju grym. Jättehärlig. Och jag var ju bara 23 då och helt ny. Så det var ju en helt sjuk grej för mig. Jag hade sett henne på TV, och hon var 10 år äldre än mig. Det måste ha känts coolt. Ja, det var ju en magisk känsla.